Motherfucker! De har en gubbe till i huset här bakom. Det är jobbigt. Jag kan inte krypa fortare. Nej, nu kommer han. Nu kommer han. Springa vapen här eller? Ja, det var... Ja, men jag slår in musen i tangentbordet så då skjuter den av sig själv. Jag blir livrädd bara när jag... Ja, när man drar den till vänster. Ja, jag är med så. Ja, exakt. Så jag har varit med om det. Du också, men det är tur att det bara jag som jag har faktiskt fått fart på Quake. Här. Jag är här. Ja, jag går in i salen så länge. Ja, det var ju bara jag. Det är inget att vara där för. Jag undrar dig, men jag kommer upp. Jag vet inte om man är högst upp eller vad han är. Eller om man är på den här våningen. Nej, de är högst. Han har varit här. Dörren är öppen här. Jag fick en. Det kommer en till, Mattias. Ja, jag kommer. Följer. Det kommer en till bakom dig. Det är en bomb. Jag fick en. Ja, jag fick han här. Åh, det är en till. Det är en till. Är det? Ja. Uppe eller nere? Uppe. Ja, vi tar. Han står i sömnen. Det kommer den ner. Nej, ja, jävlar. Johnny. Ja, jag är på väg. Ja, jag är död. Ja, jag kryper. Jag vet inte jävla bitch här. Det är därför vi ska vara tillsammans, Johnny. Ja, så vi kan hjälpa varandra. Jag kommer här nu. Kolla nu, nu dör han mig. Jag kan överleva. Upp. Vi är längst upp typ. Kolla vart vår namn är. Han är en våning ovanför mig, va? Du ser ju vart namnen är, du bara följer. Ja. Vänster, höger, där inne. Här är jag. Stäng dörren. Det är kravarna då. Ja, men du är han tvungen att trycka en knapp till innan han dödar oss. Så att man kan springa och skjuta som en liten bitch. Där är han. Ta han av, Mattias. Ja, men det... Då var det han. Jag trodde du var precis bakom här. Är han där inne? Ja, det är två stycken. Skynda dig nu. Du ser, han är till höger om dig. I väggen. Ja, där är jag. Men jag kan skjuta den här. Det är två, vet du. Ladda. Klockan och jävlar, för helvete du då. Bara gå på. Vad händer man där med? Ja, knockan. Aj, jag dog! Knockan i alla fall. Johnny, ta det lugnt. Jag behöver nog den, tror jag. Ta det lugnt! 4 gånger scope. Ja, fan jag vet inte. Fan, Johnny bara raddar upp grejer. Vad i helvete? Han låter som en jävla aktionsskulder. Sluta fuska nu, det jävla. Nästan till. Ah! Fan, Johnny. Du är rädd, eller? Tror du det är där?
Var ska vi? Ja, jag ser en gubbe. Ta det lugnt nu, Mattias. Så vi springer neråt, va? Jag har en bil här. Jag förstår inte varför bilen är så suddig för. Ursäkta för att det är bilen som är suddig. Jag har käften. Jag hittar en handgranat. Vad ska jag göra med den? Men du, jag har ju druckit, höll jag på att säga. Har du det? Jag får inte köra. Nej. Alkoholskan. Robban, får köra. Jag har faktiskt druckit idag. Visst är det. Ni litar inte på mig. Men du, så är det Johnny som tar död på oss när jag. Konstigt. Johnny, du behöver dricka mer. Ja. Nej, jag vet ändå typ. Ja, det var inte jag som körde in i vägen i alla fall. Nej. Det var inget där. Okej. Kom igen nu. Vad är här? På trädet. Jag hittar motcykeln, va? Hoppa nu inte ur i fart där. Nej, jag vet. Jag trycker fel knapp ibland. Innan man försvinner dem bara. Vart kommer du då? Men det, så är det när det är getingar i bilen. Då får man hoppa ur. Det går åt varsitt håll och glömmer det. Det har aldrig hänt. Nej, akta trädet. Akta trädet. Ja, precis. Ja, helvete. Akta stenen. Nervösa. Ja, men det går inte att lita på någon när jag spelar. Du kanske är i team med någon annan. Ja, jag vet inte. Du kanske är full. Nej. Ja, ni kanske är full. Nej. Oj. Fan gör du det? Körkortsinnehavaren till den här bilen borde ju... Var ska vi åka då? Johnny, var ska vi åka? Prison Rätta. Eller mansion? Prison? Ja, våra hus här nere är vi bra. Nej, inte. De? Nej. Det är bara bögar som bor långt. Vad fan är du nu? Robert, nu kör du på två hjul och grejer. Hur fan kör du? Men vi ligger ändå relativt bra till här nu. Vi är 55-3. Ja, vi lever i alla fall. Det är det riktigt. Du är inte döda. Nej. Men du. Grejen är, jag åkte med Robert förr i det här spelet på bilen och jag har dött. Det kan hända, de var inte så jävla säkra. Då är han inte säkra. Vad fan ska du då? Ja, jag har gett massa förslag, men... Ta husen i det. Nej, prison, mansion. Nej. Det. Ja, det är bra på att parera över någon, kanske. Alltså, du brukar alltid zooma vid vattnet, så här, den mylta kanske. Ja, det brukar vara rätt bra loot där med. Ingen som sa något. Ja, akta björken. Jag mycket soppa kvar. Det roliga är att jag inte fick köra, Robert. Ja, helvete. Ja. Backa, Robert, vad fan. Ut med dig. Går inte kö på den här jävla biljäveln då? Nej, inte än. Så är det på skit i milta, vi får vara nöjda med att vi lever. Johnny, vad är det här? Kan vi överleva ner från husen? Där sitter någon fitta och siktar på oss, jag tror. Nej. Men hamnar vi där nere? I farm? Farm är bra. Men det är jävligt mycket folk som brukar vara där. Ändå dödar vi dem. Det är lugnt. Koncentrerad nu då. Ja, det spelar ingen roll för det är suddigt ändå. Nej, nej. Johnny är ju långt bak så han inte kollar ut. Ja, Johnny, skit i... skit i fauna nu, kom, för fan. Vi passar på det med att du har varit bak här. Bara,
Åh, oh, vad fin grafiken är på det här trädet. Det har ju varit folk här. Har det? Ja. Hur ser du det? Dörrarna är öppna. Ja. Ja, det såg det här med. Jag tror jag står här och bara ser dömer. Ja, nej. Kan du ta den här tunnan här? Va? Kan du bära den här tunnan så ligger där? Jag hittade Mother of All Loads. Extended quick draw mag for the pistol. Gött. Det stora också. Dör jag, så ta min ljuddämpare. Ja. Skulle vi döda dig eller vad sa du? Nej, om jag dör så ta den och döda någon annan. Ja. Ta den och döda dig. Ja, så mitt liv har betytt någonting här. Jag verkar inte döda någon. Jag ligger fortfarande på noll. Ja, vi är fortfarande i zonen också. Vad fan ska vi göra? Jag vet inte. Vi får skjuta varandra. Nej, det stämmer inte där. Oh! Jag har ett hus här. Sydväst. Du är åt fel håll nu igen. Du är åt fel håll. Det är ju här. Ja, kom. Ja, men det menar du är med oss. Det är fel. Jag tror det är någon uppe på balkongen där. Nej. 220. Eller... Nej, det var en pixel. Ja. Döda pixeln. Vad är Robert här? Framför dig. Jag känner mig jätteförvirrad. Det är en bil där också. Ja, det är det faktiskt. Någon har ju varit i huset, men vi ska inte... Ska vi gå in i ett hus? Den lyser bilen, då har väl någon kört den, va? Ja. Spräng den. Det står en till på andra sidan här. Ska jag spränga den? Nej. Jo. Ta den nu lugnt. Se om någon är hemma. Hur fan kan jag slänga handgranaten på bilen när jag inte dör? Det är sjukt. Det är dags att bara... Ja, det är inte chans att sätta. Nej. Oj. Men var det de andra då? Fick jag fan igen. Men nu är det ju mer folk för husen där, så ni är beredda på det. Det är ju minst två gubbar till. Jag har inte ens ett sikte. Varför har jag inte ens ett sikte? Ja, bilen. De är vid bilen. Vilken bil? Ja, den bilen. Springa. Jag ska ta den här bilen och köra över den. Åh, drop. Har det lugnt nu, det är ju massa. Ah! Sluta! Helvete vad han försöker döda mig. Jag har inte gjort det någonting. Det var... Vilken jävla rekyl. Nu behöver jag ta medkit kraftigt snabbt här. Alltså, jag får ta en painkiller så ser jag glad ut. Och de är över oss också. Fan, de är överallt. Jag kan tyvärr inte komma till er, för jag... Akta, det är till vänster där också. Igen. Vänster? Ja, han är där borta vid huset. Vi får nog springa tillbaks. Jag är nere igen. Frågan är vart han är där uppe på kullen till vänster om det. Han är där, högt fram. 110. Det är han inte. Där uppe, långt upp. Ja, det kan man tänka, nu är det på dig då. Nej, säg inte så. Men båda det där. Ja. Han ser oss inte nu, jag ligger vid kanten här. Nej, men det tror fan om inte ser det. Börja lubba där. Sätt. Innan du dör. Jag försöker skjuta honom mot sig. Ja. Jag kommer emot dig. Men ja, han kommer nu. Han springer härifrån, Mattias. Ja, men jag kan inte komma till. Kolla min kraft. Han kommer nu. Ja, vi kör. Han är vid traktorn här uppe nu. Är det okej? Ja, det var Mattias. Det gick jävligt fort det sista där, men det var ju...